jednota. Jag tänker att höger, rotera, vänster. Då går man höger naturligt, så det behöver man inte tänka på. Ska ni börja fylla på här nere igen? Det är bara att komma nu. Bara komma ner nu. Någon av er får ju... Gröna portar tar man i färdriktningen, alltså med forsens riktning. De zigzaggar man runt och röda snurrar man runt. Så vänder man alltså upp mot strömmen. Jag var inte så otvärt. Höger portkäppar eller vänster. Och så faller man varannan. Höger sida, vänster sida. Höger sida, vänster sida. Ja, vi har kört kanonkanalen hela vägen. The tiny chickens is on the move to try some different things in their life. They take the air underneath their wings and fly away like little birds. Take two.